Hur startades din karriär? Oj, det beror lite på hur du menar. Jag startade ju firman och registrerade varumärket Lars Wallin direkt jag gick ut Beckmans 1990. Ah. Men mitt genombrott skulle jag säga kom när jag fick vara med och göra en stor entré på hårfrisören Björn Axéns visning på Hamburg Börs 1993. Men hur kom du in på Björn Axén då? Hur blev det? Det började nog genom att jag klippte mig där. Mm. Och sen min frisör undrade om jag hade för kläder på mig. Och så sa att jag hade sytt dem själv. Ah. Och designat dem själv. Och så frågade han om inte jag kunde se någonting till honom. För han skulle göra något scenframträdande. Och sen blev det, kan du göra några klänningar till några modeller? Mm. Och så började vi jobba ihop med lite olika visningar och fotograferingar och så. Men sen skulle Björn göra en jättestor hårshow på Hamburg Börs. Och då frågade han om jag ville göra en helt egen entré där. Ah. Hur kom du då in egentligen på klänningar och att designa det? Hur började just den? Nej, men jag skulle säga att den legendariska modejournalisten Ingrid Skrivelius hade ett program som heter Lilla journalen där hon rapporterade från Parisvisningarna. Hon gjorde det så seriöst och så spännande och lockande. Hon pratade om tyger som pansammet, rochett och organza. Och hon tog med oss bakom kulisserna in i ateljéerna och sånt. Så att det var liksom det. Jag blev så fascinerad av den här kompromisslösa helhetsbilden när det gäller kvalitet och så också. Mm. Och de här fantastiskt skickliga hantverkarna på alla områden som jobbade tillsammans för att skapa den här looken. Från tygtillverkarna till modisterna som gjorde hattar och smyckes. Juvelerare och skomakare och liksom för att få den här fantastiska kollektionen. Och hela den världen blev så lockande för mig. Mm. Och den absolut första klänningen då som du designade? Den första klänning jag fick betalt för var faktiskt en brudklänning. Mm. Och det var till mina föräldrars grannes dotter. Mm. Ja. Som gifte sig. Hon är fortfarande gifta. Vet inte om det hade något med klänningen att göra. Lite 20-talsinspirerad, fast lång. Liksom, men lite så nerhasade höft. Eller midja som var satt på höften. Och lite, ja, men väldigt i krepp. Ja. Mm. Okej, okay, men var får du din inspiration ifrån? Alltså, inspirationen är att leta inspiration är en ständigt pågående process. Jag brukar säga att jag är som en skanner för min omgivning. Och mina ögon söker sig till vackra upplevelser. Mm. Och det kan vara färgkombinationer som man kan se på en mattallrik i en restaurang eller på en film. Eller det kan vara en person på stan man möter, en känsla i en låt som man går igång på. Men har du någon gång känt att du inte har någon inspiration? Det bara känns blankt. Jag brukar säga så här, jag är väldigt fascinerad av afrikansk konst för att det påminner mig om den processen. Man ser lite grann, vad har jag runt omkring mig? Jag hittar en bit trä, jag hittar en bit skinn, jag hittar några pärlor, några frön, lite vasstrån och så gör man någonting vackert utav det. Ja. Så att inte begränsa sig i inspirations kreativiteten, det är väldigt viktigt. Mm. Så svaret på frågan är väl nej, även om det kan ta längre tid ibland att komma fram till rätt, men det är aldrig så jag känner att nej, det går inte, jag kommer inte på någonting. Nej. Och om man tänker lite svårigheter då i karriären? Motgångarna är kanske det som har, och misslyckanden är det som har utvecklat den mest. För då stannar man upp och tänker till, liksom, reflekterar, vad var det som hände, vad var det som gick fel, hur kan jag göra det liksom, annorlunda nästa gång? Eller, och det utvecklaren tycker jag är snarare att framgångarna har varit mer hämmande och känns liksom att det har stoppat en ens kreativitet för att det är lätt att gå på myten om sig själv och det som gick bra förra gången måste jag göra det igen liksom, för att man vågar inte utvecklas. Vad har du för tips när man ska välja sin brudklänning? Jag tycker att man ska tänka tidlöst. Det gäller att hitta en personlig touch naturligtvis. Och det är ju väldigt svårt för brudklänning har man ofta inga referenser till. Nej. Man vet inte vad man passar till. Så det är bra att prova många modeller. Jag brukar säga så här, sätt ett ord på vilken typ du är. Om du är en romantisk person eller en klassisk person, en sport
det är extravagant eller för har man det där ordet så kan man referera till alla bitarna, frisyren, klänningen, skorna, är det här romantiska skor eller är det, och sen helhetsbilden också, att man tänker allting tillsammans liksom, för man ska tänka att de här bröllopsfotorna blir ju det som blir fysiska minnet efter bröllopet i många, många år, så man vill kunna, man vill inte skratta åt sina bröllopsbilder liksom. Så det är väl lite sådana tips. Och din bok. Du har skrivit en bok. Jag har skrivit en bok. När jag firade 15 gjorde jag visning. 20 så blev det utställning. Och 25 då, jag hade utställning var på turné. Jag tog tillbaka den till Stockholm. Vi gjorde den största utställningen någonsin. Och nu 30 så tänkte jag att jag skulle berätta min historia. Jag har ju varit ganska fokuserad på mitt hantverk och mitt arbete och de produkter jag gör i det offentliga rummet. Men nu kände jag att jag ville berätta min historia bara för att jag har fått vara med om så mycket tack vare mitt arbete. Jag har fått möta så mycket spännande människor och fått resa så mycket och fått ett perspektiv på livet på ett sätt som kanske kan inspirera andra och våga satsa på sina drömmar. Jag försökte att hitta, jag har velat liksom skapa boken ganska filmisk. Så den utspelar sig kan man säga en kväll och en natt i mitt arkiv. Får man även då, i och med att du är väldigt personlig så, men går du in på djupet av dig som person också? Inte ja, bara det gör skapar, jag faktiskt. Ja. Både liksom hur jag har hanterat med- och motgångar. Och ja, man får nog liksom lite grann min syn på livet och sådär. Jag tycker att jag förmedlar, hoppas att jag kan med boken förmedla det här. Liksom, lev i nuet och våga satsa på dina drömmar även om det finns risk att de kanske inte uppfylls.